då? Ja, så går runt den där. Hur djupt är det då? Jag hade vatten upp hit när jag körde. Jag hängde, fastna. Ja. Tänk på dina buckar, så ska inte ha något problem. Tugga sig igenom.
hårt det. Fan, man fick ju flöja sig igenom först, sen kunde man malla på. Men de har mer att få längre ner, där det är så här hålor, vill säga, som är stora. Hur är det här ute? Är det tvärdjup eller? Jag vet faktiskt inte. Jag vet att Danne körde där, då hade han sin höga. Den var ju så här för fan. Ja, då körde ju förra året med en banan, men han var lite liten då. Just det. De satte på ögonen och ut. Ja, ja. Du vet att det är lite vatten och fejk, så det är inte vanligt. Nej. Det är alla fyrorna, den är utanför sitt distansområde. En gårdsfyrhjulig, han bara, snorka, det är jag skog. Bara tugga på. Han är fan inga däck heller liksom. Nej, det är en helt originalmaskin med snorklar. Vi har ju en kille i gänget med Dennis som kör likadant. Det är bara helt slickt, han låter fram som fan överallt. Fattar du? Han låter ju som en småtass. Han gör sig aldrig den där jävla. Nej, jag märkte det sist i svängnet.